Jesus ville vara i fred. Nu hade han gått iväg ensam upp på ett berg för att be. Lärjungarna bestämde sig för att ta båten till andra sidan sjön. Men ganska snart så började det att blåsa. När de var mitt ute på sjön hade det blåst upp till storm. Vindarna var så kraftiga och vågorna så höga att det var nära att båten kantrade. Lärjungarna var livrädda. Sitt lugnt i båten alla, skrek Petrus. Johannes och Andreas gjorde vad de kunde för att hålla seglet i den häftiga stormen. De visste att det fick inte blåsa sönder. Plötsligt började Thomas dra och slita i Andreas arm. Ett spöke, ropade Thomas och pekade. Jag ser ett spöke! Lärjungarna stirrade skräckslagna ut över sjön. Någon kom gående mot dem. På vattnet. Ja, det är ute med oss, ropade Thomas. Men genom stormen så hörde de Jesus säga till dem. Lugna er, var inte rädda, det är jag. Petrus reste sig upp. Jesus, om det verkligen är du, så säg då till mig att komma till dig på vattnet. Ja, Petrus, sa Jesus. Det är jag. Kom. Lärjungarna drog efter andan när Petrus klev över relingen ner i vattnet. Det funkade. Han gick på vattnet, han också. Han tog ett steg i taget på vattnet. Sakta, sakta. Men när han började titta sig omkring och såg att det blåste och hur höga vågorna var runt om honom, så blev han rädd och började att sjunka. Hjälp! Rädda mig, Jesus! Hjälp mig! Ropade han. Han fick panik. Genast så sträckte Jesus ut handen och hjälpte Petrus tillbaka. I samma stund klev de tillbaka i båten. Vinden la sig och Jesus tittade på Petrus och sa, varför tvivlade du, Petrus? Lärjungarna föll ner på knä framför Jesus och sa, du är verkligen Guds son. Var inte rädd. Jag är med dig. Ängslas inte. Jag är din Gud. Jag ger dig styrka och hjälper dig. Stöder och räddar dig med min hand.